Det var länge sedan man var inne och rota i biosarna, vet du. Ska vi se. Config. Ska vi se nätverket. AC. Jag vet inte fan, kommer inte ihåg det här. Config. Jag kommer fan inte ihåg. Hur var det man bläddrar nu då? Exit. Tillbaka. Fan, man kommer inte ihåg. F9. Fan, kommer inte ihåg man bläddrar. Lars, kommer du ihåg när man bläddrar i Bias Bayrosen? Gå tillbaka. Här ska vi inte ändra några. Wireless out och disconnect. Nej, det ska vi inte göra någonting på. Jag ska tillbaka ett steg. Där. Nebel. Ja, den där musen är jag inte intresserad av. Det skiter jag i. Jag har ju mus. Ah, det funkar ju. Nej, vi får vara kvar där. Power to the people. Maximum. Batteri optimal. Jag har gått förut. Jag ska inte hålla på ända för mycket. Nu kommer inte ihåg hur han ska vara. Vet. Någon larm ska vi inte ha. Det kan vi nu. Nej. Jag ska tillbaka. Datum och tid. Det stämmer. Ja, man skulle kunna flasha upp biosen här alltså. Hur fan gör man det? Det är här jag ska ställa in den här jäveln när man ska blåsa om någon gång. Ja, vi kör. Det ska funka nu. Han gillar inte att den här hårdiska satt i. Man ska kanske fan den här hårdiska. Ja, det är svårt för mig att säga. Ja, nu kommer han. Han kommer nu, Lars! Han kommer. Han ska ha ett nytt inloggningsobjekt här. Han har blivit ny. Och vilken fin bild jag har, Lars. Vad har du för bild? Lasse, vad har du för bild? Har du gäss eller något sånt där? Lasse. Skulle skada kötter fick han höra barnen. Då fick han så bråttom. Hoppa han från tallegren, stötte han sin lilla näsa i sin lilla vatten. Titta, där har vi en hav. Där har vi lite att titta på. Hagspetten. Var tog han vägen? Han flög iväg för han har varit rädd. Han kommer till berget. Hagspetten. Här har vi en fin fågel. Nu ska vi byta lan här. Han är lan då. Lana lite. Nej, där ska vi inte in. Han hittar ingen connection nu. Han kommer snart. Han är lite seg den här. Han är norsk.
Norman. Här. Jag ska skriva dit. Nej fan. Jag ska byta. Nej, det är jävla skit. Jag ska hitta. Det ska vara så krångligt det här alltså. Nytt, fan ska jag kunna få dit ett nytt. Vad trött jag blir alltså. Skriva dit ett nytt jävla lösenord. Jag blir så jävla trött om det inte kommer upp så här mappar, vet du. Fattar inte det. Skit alltså. Jag ska bara kunna slå dit ett. Göra ett nytt. Fy fan så dåligt. Nu kan vi det här, hej då. Det är bara irriterat.